Jag kommer. Nej, jag när jag kommer till er så stannar. Okay. Ripp. Det är djungeln. Åh, vänta! Åh, det kom en sten! Vi kunde ha dött av det där. Vänta, ta bort knappen. Ja. Kan stenarna respawna eller? Jag har ingen aning faktiskt. Jag tror inte. Okej. Okay. Här finns det ner en till raid. Åh nej. Ja, jag behöver en torch för att jag ska kunna... Platina. Okej, jag kör på railen kanske. Ja, varför inte. Åker rak i vägen ner till lava nu säkert. Just det, kan de gå in i lava? Ja, jag tar, är det, finns det till hopp i grejer. Jag tar upp den så... Har du container? Ja. Nej, jag har ett hopp. Så, jag kan ta den. Oh, vad är det där? Ett tempel typ? Kör åt vänster för det är mer saker. Fan. Det är mer saker åt vänster. Hur stora kan stacksen bli max? 999. Ah, cool. Oh. Akta. Nice. Oj, oh, jag fick ett achievement av det där. Ja, det kom nu. Det är för mig. Så klättra ner i minen igen. Eller vänta, jag borde kanske göra rep. Ja, det borde du göra till slut. Åh nej, åh nej. Upp härifrån. Upp ifrån. Yes. Vad är det man behöver för att göra rep? Vadå det... bra? Och jag är död. Vad händer? Varför är det så mörkt? Nej men vad fan tar det, vad samlas det? Du får ta det lugnt. Ja, oj, du har ju fan bara ett hopp nu som mig rullade. Jag vet. Det är de som är mest, det är de som... Okej, okay, nu står jag bara i huset. Nej! Oh! Åh, oh, nej. Rick in peace. Reese. Goodbye. Ska vi göra det då? Ska vi lägga en sån här gravplats? Det är första vi snackar. Nu tappar vi ju de bästa sakerna. Ja, ja. Så han hade ju typ avbrå på sig. Ja, jag vet. Rest in peace. Vi bryr oss inte om honom, vi bryr oss om hans saker bara. Ja, jag vet. Jag fick Magic Carpet av den. Nice. Oh, jag fick platinum. Den hade typ det inne i sig. Vänta, du har 100 HP va, tror jag. Vad sa du? Du har 100 HP va? Ja. Jag la en life crystal i kistan. All right. Så. Nice. Oh, nice. Bling. Du hittade sånt öga va? Gabbe va? Ja, jag har suspicious looking eye. Okej, okay. När vågar vi köra den bossen? Har jag har en long range vapen. Alltså, ja, jag har en pilbåge. Jag är säker på att vi skulle kunna köra den här som helst. Han är så lätt på någon och så. Alltså man kan ju köpa en massa typ shurikens och... Ja, sånt. Lugnt är den, boys. Okej, där finns en fälla. Se, jag ska byta ner den. Strejade! Varför såg jag mig till bara e-kollon för? Är det för e-kollon eller är det e-kollon? Ah, okej, ja, det är det. Okej, ja. Hej då, boys! Vi kommer aldrig få veta vad det är. Tänk att de två som har spelat det spelet mest. Ja. Ser man typ de som är mest taggade också, den här. Ja. Det är båda efter en timme. Ja. Jag ska nog börja ta mig tillbaka, det börjar bli mörkt. Jag är ganska långt från huset. Jag ska kolla mig. Tänk om vi hade bara haft ett liv var, då hade det här gått långt. Ja, jag vet. Det var nog bra med tre liv.
Ja. Så vad kan man göra med platinum? Jag har typ 13 stycken. Ja, man kan bars göra... eller? Ja, platinum bars. Eller platinum. Ja. Samma sak som allt annat typ. Okej. Fast starkare. Fast bättre. Men ifall ni... Ville ni möta Eye of Cthulhu eller? Ja, vi kan köra nästa natt kanske. För jag vet inte hur mycket det är kvar den här natten. Det börjar väl precis typ. Ja. Eller? Alltså jag vet inte om jag vågar. Vi kan ju se för det fucking regnar. Men. Jag har inte riktigt byggt någon arena riktigt heller för fighten. Nej, vi borde ha en arena. Som typ skyddar mot zombies eller någonting. Ja. Ögon. Och så man kan vara på olika nivåer liksom. Ja. Ingen aning. Nej, vad är det där för någonting? Vad sjutton är det? Dör inte nu. Snowflink. Är de svår? Åh nej! Gav, dör inte nu. Nej, Gav, nej! Åh, en recall potion! Fy fan vad tur! Eller jag använder min recall potion istället för att vara kvar där. Jag ska droppa av lite grejer tror jag. Smart. Och inte råka använda suspicious looking eye. Nej! Oh, nej! Oh! Gick det kvar på Hugo också? Ja, jag har också varit liv kvar nu. You can't, you guys can't die on us. Nej, jag tar det försiktigt. Ni får ju alltid tuffa. Nu har jag... Ja, det gör arena här, okej. Ja. 7-11 pilar. Nej, for fuck's sake, jag måste bygga. Du. Hålet, eller? Ja. Ja. Oh shit, en antrilon. Och he's dead. Jag vet inte hur jag kan bygga med is i öknen, men... Ja, men det är innan det smälter bara. Ja, sant. Nej! Det var... Nu är det bara... Hallå, men tar vi kanske kan utforska här nere? Va? Men, är du säker på att du vågar det? Det kan ta hans pengar. Dog han där nere? Han fell from a height. Jag får inte vara längre bort. Aha, men vi kan kolla vad som finns här. Just be careful, all right. Ja, jag kommer dö, jag lovar. Okej, nej, vi sticker! Stick! Nej, vi går inte ner hit! Jag är på väg mot dig också. Alltså, de där är så jävla äckliga. Ja, vi är inte tillräckligt starka för att besegra dem. Eller kanske vi skulle kunna, men jag vågar inte för jag kommer bara dö. Jag har en vulture, tjenare. One shot, one kill, Vad är det? Det är sten, jag lovar. Fuck off, va? Den där dog inte. Ja, men träffa, tack. Jag har bara fem. Jag gör den här, Fredrik. Vad fan gör jag nu? Vänta, va? Nej, vänta det. Någonting säger att antingen är det Simon eller Ludde. Ja, det måste det vara. Det måste vara. Jag skulle typ kolla om det är kvar eller någonting, jag menar. Helt random kom på Switch Gaming. Det kommer hennes stamsite eller... Ja, typ. PewDiePie. Ja, jag har ganska mycket i mitt inventory så jag menar... Ser du vad jag ser? Nej! jag tror att en skara, vad ser de väggar? Nej. Så. Bort! Vi måste härifrån. Ja, det är ute. Okej, let's go home. Vill du recall potiona eller ska vi ha det som så här rage? Nej, vi går tillbaka bara. Ja. Vi är tillräckligt nära för att inte behöva en sån. Är ni redo? Ja. Vänta, döda zombien där bak. Kan vi inte sätta campfires här? Jo, det borde vi göra. Okej. Okay, ja, det har några. Okej, bra. Tack. Så. Åh.
Men jävla zombies. Gängkläder. Ja. Han är appropriate i... Kan man dricka healing potion på något lätt sätt? Håven? Ja. Just det. Okej, bra.